Från, ja. Ja, från en i magen till en här utan. Eller Märta. Ja. Det har kommit mycket frågor, va? Ja, men jättemycket frågor. Ja. Har en jättebra här, tycker jag, från Ida i Göteborg. Kan bebisar få ont i ryggen till följd av för mycket aktivering och träning? Nej. Ska vi ändå sitta Nej. Det var faktiskt flera som frågade ungefär. Det är en jättebra fråga. Ja, det är en jättebra fråga. Ja. Men jag har faktiskt aldrig träffat en bebis som jag tror ont i ryggen av att verkligen sitta i någon bilbarnstol för länge eller hänga i någon babybjörn eller träna, utan de visar ju vad de vill göra. Och, jag tror det var någon också som undrade det här, när de vill stå mycket så här, det är dåligt, men de vill ju träna på det de behöver träna på. Fast å andra sidan är det svårt för en 4 månader som berättat att man ont i ryggen. Ja. Men happy baby är en happy baby. Liksom. Precis. Ja. Eller hur? Vi går vidare. Jenny skriver så här: mitt barn är nu 3 månader gammalt och vill väldigt gärna stå i föräldrarnas knä ofta, precis som Märta gör nu då. På BVC i min kommun så säger de att det inte är bra för barnet att stå för mycket med hjälp av föräldrar, hoppgunga, gåstol etc. Då överkroppen inte blir lika stark som underkroppen. Stämmer detta? Alltså, delar av det var i samma fråga som jag tog nyss. Ja. Att det här när de står så här, det är bara bra. För då även om man hjälper dem ju med balansen, men egentligen inte med styrkan. Däremot gåstolar är faktiskt inte så bra. Men därför att dels så kan de förflytta sig på ett sätt som de inte egentligen har koordination. Och liksom, alltså, de är inte utvecklade för att flytta sig så bra som de då gör. Det blir konstruerat. De, ja, de kan också skada sig och de kan trilla ner för trappor. Och, men det främjar inte deras gångträning, snarare tvärtom. Ska jag säga. En annan men sen ska man ju klara sitt liv. Så det är med alla de här sakerna. Det är bättre att barnet inte sitter en massa babysitter och inte är gåstol allt vad det är. Men man ska ju också, man måste ju liksom diska. Och herregud. Men är det bättre att lägga bebisen på golvet då bara? Ja, jag tänker att det är bra med lite omväxling. Att det är ju jättebra om man kan lägga dem på golvet och de vill ligga på mag och träna. Eller om de tycker det är kul också, även på rygg. Behöver de ju också träna och, som hon gör nu och liksom lyfter upp från underlaget. Och, och liksom, då ligger de ju så här och håller på och grejer liksom, och fixar med fötterna. Och, så att omväxling. Ja. En till fråga här. Min son är väldigt tidig i motorisk utveckling. Vände sig om när han var 3 månader, kröp vid 5 månader och gick när han var 9 månader. Kan det betyda att han kommer vara sen med annan utveckling, till exempel prata? Jag tycker det är en väldigt relevant fråga. För så är, kan man säga att det är med vissa barn, att de fokuserar mycket på ett område. Att de vet tidiga grovmotoriskt eller tidiga finmotoriskt eller tidiga med prat men liksom sena motoriskt. Men det behöver inte alls vara så. Det är ju en väldigt stor variation överhuvudtaget i när man når de här milstolparna. Jag tror egentligen att det viktiga är att det är så mycket lampor här. Nej, men att det viktiga tycker jag egentligen är sansen från, som jag gärna vill förmedla, det är nog att man ska liksom titta på sitt barn och liksom se så här, lite relaterat till vad brukar barn kunna ungefär nu, vart är barnet på väg, vad är nästa, som du frågade innan, vad är nästa sak att lära sig, så att man ser deras process. För då tror jag att man upptäcker om någonting faktiskt inte händer. De ska ju ändå jobba framåt hela tiden. Mm. Precis det modet skulle jag vilja ligga här i soffan nu och suga på tummen och bara titta rakt upp. För det är fotbolls-VM. Ja, precis. Ja, vi går vidare. Ida skriver så här: jag har en fundering kring motoriken och utvecklingen hos bebisar. När kan man börja upptäcka eventuella utvecklingshinder, alltså funktionshinder hos bebisar och småbarn? Finns det några varningssignaler som man ska vara uppmärksam på? Precis. Vilken fin följd de kommer i nu, frågorna. Egentligen så tror jag faktiskt att man väldigt tidigt kan se utvecklingsförsening om man är van. Men det är ju svårt, för att man kan inte riktigt säga så att om barnet inte precis för den här månaden gör det här så är det fel. För som det är därför vi tjatar lite om det här med ryggträningen. Får de inte styrkan så blir de sena utan att det är något kanske fel på dem. Liksom. Men det är ju svårt i början, absolut. De första veckorna är jättesvårt. Men jag skulle säga att man absolut för den här rollen kan se om det lägger. Det kommer en annan fråga här från en orolig mamma. Min bebis kan rulla sig, åla sig och försöka krypa. Men han kan inte riktigt sitta själv och bli 6 månader nu på onsdag. Är det något som är fel då? Nej, det skulle jag inte säga. De andra sakerna är ju också svåra att göra, liksom, och det kan man ju. Och ungefär vid 6 månader är en mediantid för att kunna sitta utan stöd. Men det är fortfarande normalt att göra det vid liksom 7, 8, 9 månader också. Mm. Du, jag tänkte på det. Har du några, ska vi repetera dem innan vi slutar för idag, det här med hur man kan träna sitt barn med övningar? Så de blir starka och allt sånt där. Ja, vad säger du? Ja, men dels är det att inte hela tiden liksom, se till att, eller barnet ska inte hela tiden ligga liksom tillbaka lutat, även om det är skönt. Babysitters och soffor och sådär. Utan de behöver ligga på magen och de behöver få vara upprätta.
och nu tränar hon ju styrka. Det är i så fall också om de ska sitta bättre kanske med en sån här bumbostol där de sitter raka än det här tillbaka. Men framförallt så är det ju liksom att prata med dem och leka med dem och stimulera dem och babbla tillbaka och svara och liksom se lite vad de håller på med och ge dem möjlighet att aktivera sig själva. Kommer Märta vara med oss tills hon blir tonåring? Ja, absolut. Ja, precis. Ja. Hon kommer inte tycka samtalen där vid 15 är lika roliga. Nu tränar hon på. Ja.